Superkul att det var så många som var intresserade av Mercedes. Det är ju sällan det har efterfrågats ett klipp som denna gången när ni fick se den här underbart röda massan. Förgasare, ja det sitter ju inte förgasare i bilar nu för tiden utan det försvann ju i princip när lambda-sonden introduceras eller när katalysatorn kom. Det var döden för alla förgasare. Men jag tänkte vi skulle ta och titta på det här. Och nu är det ju så här att den här killen som har denna bilen. Jag berättade det i förra avsnittet där. Det är inte vilken kille som helst utan bilen är att betrakta som ny. Allt på bilen är nytt. Han har ju vänt upp och ner på hela världen för att få tag i nya delar till den här bilen. Så att den är en av världens finaste, om det inte är världens finaste, Mercedes 220 S från 1956. Och då tänkte jag, vi vill ju att den här bilen den ska gå absolut 100%. Så att det får ju inte vara minsta lilla krusning. Utan den här bilen den ska gå perfekt. Inte lite sådär relativt bra. Och den ska inte gå okej heller utan den ska gå perfekt. Och det ska vi hjälpa honom med. Och då tänkte jag att ni får ju hänga med på den här resan helt enkelt. Så hur får man den här 220S till att gå perfekt? Vi börjar väl med att dra på skärmskydd så att vi inte råkar repa lacken med knapparna i skjortan eller någonting sånt där. Så vi börjar med skärmskydd. Vad ska man då tänka på när man ska justera förgasaren? Ja, här sitter skruvarna. Här är blandningsskruven till den främre förgasaren och där är blandningsskruven till den bakre förgasaren. Här sitter tumgångsjusteringen. Och det är ju bara att man justerar själva spjället då. Men det är här som allt går fel för de flesta. De här skruvarna, de ska man i princip aldrig pilla på. Eller rättare sagt, är det någonting med motorgången, alltså att motorn går ojämnt, då är det ju inte så att de har skruvat ut sig själva eller skruvat in sig själva, de här skruvarna. Utan det finns ju en anledning till att bränsleblandningen är fel. Eller att tomgången är hög eller att tomgången är låg eller vad det nu är. Så här ska man inte skruva förrän man är väldigt klar över att resten av motorn är okej. Och vad menar man då? Jo, först börjar man med att justera ventilspelet. Och det är gjort här. Så det har vi redan gjort. Så ventilerna är justerade. Och sen, nej, tyvärr. Utan då ska man ta ett kompressionsprov och kontrollera så att alla cylindrarna är jämna. Så att inte det är någon cylinder som sticker ut på något sätt. För då måste man ju hantera det så att säga då. Och sen efter det, så nej, inte då heller, utan då ska man kontrollera tändsystemet. Och då är det ju tändstift. Dåliga tändstift ger samma symptom som en dåligt justerad förgasare. Så tändstiften måste vara i ordning. Tändläget måste vara i ordning. Även brytarspettarnas avstånd, alltså kamvinkeln för spetsarna,
det är uppladdningstiden för tändspolen, måste också vara precis rätt. Och samma sak gäller då alltså tändläget på tomgång, och att man kontrollerar då så att tändläget är rätt med och utan vakuumförställning då. Så att det måste man ha riktigt i ordning innan man justerar förgasaren. Och inte ens då får man justera förgasarna, utan innan man gör någon justering så måste man kontrollera att hela systemet är tätt. Och här är väl den vanligaste, det är väl där man även proffsen missar, måste jag nog säga. Man måste se till så att motorn är tät. Och nu pratar vi insugningssystemet. Och även naturligtvis mäter man med en CO-mätare och du mäter avgaser, så måste avgassystemet också vara tätt. Har man inte båda de här systemen täta, då kan man inte justera förgasaren. Man kan inte ge sig på och vrida på det där då. Så vi har fixat allting. Vi har fixat ventilspelet. Vi har tagit kompressionsprov. Och vi har kontrollerat tändningen så att den står rätt. Och nu kommer vi till tätheten. Så nu tänkte jag att ni skulle få vara med här. Och här kommer vi till ett moment där det har förändrats rätt så mycket sedan den här bilen byggdes. Man hade helt enkelt inte den utrustning på den tiden som vad man har idag då. Och jag ska även avslöja en riktig hemlighet för er. Hur man kan justera de här förgasarna så att det blir absolut perfekt. Den här hemligheten har jag burit på i 30 år minst. Och hoppas att ni kommer att gilla den också. Jag säger inte mer. Nu tar vi tätheten först. Så vi börjar med att mäta och kontrollera tätheten. Så vi börjar med att ta av luftrenaren. Och sen ska vi ta och kontrollera bromsservot. Vanlig felkälla är bromsservot, att det läcker. Så det kollar vi. Det kontrollerar man med en vakuumpump. Och den ska bygga vakuum ganska så omgående. Vi får väl se om det är något vakuum i den här. Eller man kan få något vakuum. Nej. Det blev i princip inget vakuum. Det är efter bara ett par tre pump så ska man ha ett undertryck i bromsservot. Det fick vi inte. Luft kommer alltså till att läcka in ifrån bromsservot rakt in i insugningsröret. Och det är vad man kallar ouppmätt luft. Och det är ju alltså luft som inte förgasarna kan dosera bränsle till, utan den känner inte till att luft passerar förbi sidan om. Vi fortsätter med läcktestet. Ska vi tejpa igen förgasarna på den här. Här har vi rökmaskinen och det är i värsta disco-stil. Den gör en rök och
Faktum är att man använder babyolja till att alstra den här röken. Och det blir utav värme och sen så trycker man in den då. Så vi slår väl igång den så får vi se vad den säger. Så väntar man tills det börjar ryka här. Och redan nu ser ni att det kommer rök då. Och sen kan man se vilket tryck. Så där bygger det upp ett tryck då. Och vid minsta lilla läckage så ser man det då. Sådana här grejer hade man inte på den här tiden när man tillverkade de här bilarna. Nu ska vi ansluta den i andra änden på den här bromsservoslangen. Så att vi blåser alltså in rök i insugningsröret istället då. Sen får man vänta ett litet tag så får man se när den här röken har spridit sig. Man ser här att här är ett tryck nu. Och snart så kommer vi till se att den här läcker på olika ställen. Och tittar vi lite här bak till exempel. Där ser man, och det är runt spjällaxeltätningen. Där ser man att det väller ut väldigt mycket rök. Så denna förgasaren läcker alltså där. Rätt så rejält läckage faktiskt. Inte sådär jättebra. Och sen ska vi ta, här är ju ett litet läckage på den främre också. Men det är ju inte alls lika mycket som på den bakre förgasaren. Då ska vi se på andra sidan. Har vi nog inte fått det riktigt tätt här i tejpningen. Så att det huvudsakliga är faktiskt rök som kommer ifrån spjällaxeln där bak. Här har vi ett intressant läckage här också. Här läcker det emellan. Och detta är ju själva kåkhuset. Här kommer det ut rök. Så här har vi ett läckage. Ett ovanligt läckage. Det är inte så vanligt att de läcker där. Den främre är helt tät. Men den bakre läcker där. Sen såg jag ytterligare en sak här som var lite lustig. Här har vi dämpkolvarna till sekundärspjällen. Och där är den nästan helt nära. Den är bara en liten fjädring där så. Men tittar vi på denna så är den fastnar där. Det är inte bra. Den är kärvar. Så när man har gett gas så står alltså spjället öppet efter det. Det måste vi också fixa. Ja, det var ju lite upptäckter som vi hittade här. Det läckte ju både här och där. Det måste vi ju ta och kolla upp riktigt. Varför gör det? Så, men om det hade varit så nu hade vi ju tänkt att plocka sönder de här förgasarna och kontrollera dem riktigt noga invändigt också innan vi gör någon justering. Men om man nu bara skulle göra en justering, hade man kunnat påbörja den nu då? Nej, inte ens nu. Vi är inte ända framme ännu vid att göra en förgasarjustering.
nummer 1 när vi kommer till förgasaren, det är att frilägga gasreglaget och chokreglaget. Chokreglaget har vi redan lossat på här, så det är frilagt. Så det är redan gjort. Men om vi då tittar på gasreglaget, dessa här nere, de måste man frilägga innan man kan justera tumgång eller CO-halt. Så de får inte hänga på där. Gasreglaget måste vara löst. Dessa måste vara av innan man kan justera. Så där börjar man ungefär med en normal förgasaljustering. Men nu ska vi ju som sagt ha av förgasarna här och vi ska göra det här riktigt från grunden. Så jag plockar av förgasarna och lägger upp dem på bänken. Vi gör väl en liten snabb timelapse eller någonting sånt här så ni kan se hur det går till. Det är inget speciellt med det utan det är bara att man är noggrann. Men det kan vara intressant att se de där 2 läckagen, var de kommer ifrån. Så vi kör en liten snabbspolning här.